Hej på er där ute i den stora världen. Nu är det pumpdags. 7 dagar kvar till min första fitnesstävling. Och trots att det är sol ute så är vi nere och pumpar. Och som ni märker, det är inte en människa på den stora fina Delta Gym. Men vi fortsätter pumpa lite. Ciao, ciao!